Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Södberg. Det är jag som är ordförande för Vinnarskolan. Och syftet med Vinnarskolan är ju att ge er, lyssnare och tittare, de verktyg som man kan behöva för att kunna bli sin bästa version. Men även för att kunna få ut så mycket som möjligt av livet i övrigt. Och ni har väl alla följt vinter-OS kanske lite grann. Jag har följt det lite från och till. Men man har ju inte kunnat undgå det faktum att Sverige har fått sina första skridskomedaljer på över 34 år. Och det är dubbla guld i form av Nils van der Poels makalösa prestationer på både 5 och 10 000 meter. Och det här är så stort på så många sätt. Jag vet inte var jag ska börja. Dels att man får se en svensk skrinnare som vi inte har gjort på snart 35 år. Bara det, att ta 2 OS-guld, inte bara 1 utan 2. Och dessutom slå 2 olympiska rekord och slå sitt eget världsrekord på den längre distansen. Jag hittar inte orden för en sån prestation. Det är inte bara vinnarskalle, det är alltså vinnarskalle deluxe som jag kallar det. Det vill säga man gör mer. Eller prestera mer än vad som förväntas av en när det gäller som allra mest. För definitionen av en vinnarskalle, det är att det är någon som är expert på att vända motgångarna till framgångar. Man får bränsle av motgångarna. Det ger en motivation till att bli ännu bättre och kunna göra något stort längre fram. Och det har ju synnerligen visat prov på. Men i den här definitionen av en riktig vinnarskalle synger ju också att man presterar som bäst när det gäller som mest. Och det har ju Nils van der Poel visat nu i det här OS-et att när det gällde som mest, det vill säga medaljer eller segrar till och med på 5 och 10 000 meter, så gick han och utförde dem båda två. Det är så imponerande så man vet inte var man ska börja. Men det var inte bara hans prestationer som det här avsnittet skulle handla om. Även om de är makalösa och fantastiska på så många sätt. Den här avsnittet handlar nämligen om några bra grejer som han tog upp i en artikel om han. Som Dagens Industri gjorde. Det vill säga DIs weekendbilaga. Jag hittade den här på flygplatsen för ungefär en vecka sedan när jag skulle åka hem. Och där tar då Nisse upp 3 egenskaper som är viktiga att ha eller förvärva ifall man vill nå högt uppsatta mål. Men vilka är då de här 3 egenskaperna han tar upp? Jo, nummer 1 det är att förstå innerligt varför man vill göra det man vill göra. Och det här kanske är ganska grundläggande för många, men det han menar med det här är att du måste ju förstå varför du gör något som du vill göra eller tycker om att göra. För tycker du om att göra något men det finns inget syfte om det, då blir det ju bara en nöje eller förstörelse. Förstår du däremot varför du gör något du vill göra, så finns det ett syfte och en mening med det. Inte kanske bara för dig själv men även för andra. Det vill säga att när du förstår vad du vill göra och varför du vill göra det, så kommer det att få en helt annan mening. För har du inget syfte eller mening med det, då är det som sagt bara ett nöje eller en förstörelse, och den tillfredsställelsen kommer att gå över inom kort. Däremot finns det ett syfte och mening i det du gör och du förstår varför du vill göra det, då kommer du att brinna för att göra något som inte bara kommer vara dig själv till gagn, men kommer även vara många andra till gagn. Så om du inte förstår varför du vill göra det du vill göra, ta reda på det först. Vad är syftet och meningen med det här? Och kan du inte hitta vare sig mening eller syfte med det du vill göra, då kanske du bör söka något annat som ger dig mer mening och syfte istället. Det är alltid viktigt att fråga sig vid den här typen av frågeställningar att finns det något syfte? Finns det någon mening? Kan jag växa som människa av att göra det här? Så att tänk på det. Väldigt viktigt. Gå över till nummer 2 som den olympiska mästaren tar upp. Och
det är att vara extremt kritisk mot den idé som du har så att den blir så bra som möjligt. Vad han menar med det här är att du måste syna dina idéer, alla dina idéer och särskilt de bra idéerna i sömmarna. För gör du inte det, då är det lätt att du får väldigt hybris och tror att alla bra idéer som du har kommer att slå över en natt så här. Och du tänker inte efter på alla bakslag och motgångar som kan komma i dess ställe. Så att väldigt viktigt att kritiskt granska de idéer du har och fråga andra om feedback. Om du har några bra, nya, kanske innovativa idéer. För att det är väldigt viktigt. Annars är det ju som sagt lätt att tro att det kommer bli nästa stora hit, allt du gör. Och du kastar dig huvudstupa fram och det går åt pipan och sen vill du inte försöka igen. Så ha alltid en liten sund skepsis mot dina idéer. Det tåls inte att underskattas. Var hellre lite för kritisk än lite för optimistisk och tillåtande. För då kan du finslipa idén, kanske göra den ännu bättre. Och ja, som sagt, var kritisk mot dina idéer men fråga andra lite om råd också till vad du skulle kunna förbättra och hur du skulle kunna göra den här idén ännu bättre. Och då går jag över till nummer 3 på den här listan, den tredje och sista punkten som man tar upp. Och det är att hitta personer som vill uppnå samma sak eller mål som du så att resan dit blir lite roligare att uppnå. Och det här är ett väldigt bra råd, i synnerhet om du är en sån som har lite svårt att motivera dig själv och alltid behöver någon annan som trycker och pushar dig lite mer. För har du någon annan vid din sida som vill uppnå ungefär samma mål som du, så kan den här personen alltid peppa dig, puffa upp dig, muntra upp dig, göra dig mer taggad och verkligen dra upp dig ur det här värsta träsket kanske när du ligger längst ner på botten och inte vill resa dig eller orka resa dig igen. Det här är väldigt viktigt. För att kunna nå högt uppsatta mål så behöver du försöka många gånger. Inte bara en eller två utan kanske 3, 4, 5, 6, 7, 8, 100 gånger kanske. Och du kommer antagligen inte att orka göra den här resan om du kanske inte har någon vid din sida som peppar dig. Som motiverar dig. Som får dig att tro på dig själv. För att alla högt uppsatta mål kommer du inte att kunna nå själv. Du måste ha andra till din hjälp. Och det kan vara en god vän, det kan vara en syskon, det kan vara en familjemedlem, släkting, mentor. Vad som helst. För att skulle du inte nå ditt mål så har du i alla fall den här personen som kan putta tillbaka dig på banan igen så att du orkar försöka igen. Så väldigt viktigt, särskilt om du är en sån som har lite svårt med självdisciplinen och svårt att motivera dig själv. Då har du ju alltid någon annan att luta dig mot. Någon annan som stöttar dig när det är tungt. Så väldigt bra och viktigt råd han gav här. Men för att rekapitulera, vilka är de här 3 råden han har gett? Så att ni nu inte glömmer bort det. Det är att nummer 1, förstå innerligt varför man vill göra det man vill göra. Nummer 2, att vara extremt kritisk mot idén så att du kan syna den i sömmarna och den blir så bra som möjligt. Och nummer 3, att hitta en person som vill uppnå samma sak eller mål som du så att resan dit blir lite lättare och roligare. Nu ska jag inte bli mer långrandig utan jag får anledning att återkomma till Nils van der Poel lite längre fram och hans träningsmanifest som han släppte för några dagar sedan. Det ska jag försöka få tag på och läsa igenom för att det kan säga väldigt mycket om vad som behövs för att kunna bli bäst i världen på det du gör, vilket han nu uppenbarligen har bevisat att han kan bli. Så vad är det då som krävs för att bli bäst i världen? Det är lite det jag hade tänkt presentera eller sammanfatta när jag hade gått igenom det här träningsmanifestet och presentera det för er om det kan vara av intresse. Det här var allt för mig och dagens hemmavideo. Tack ska ni ha ni som kollar, på återseende inom kort.